Okej. Vi börjar titta lite på pollen som har gått. Det kanske inte alla som har sett den. Jag har bara postat den i kursbloggen. Och när jag har sett den här, det går fortfarande att fylla i den om man nu skulle känna att man vill ändra någonting eller tycka att jag missar någonting. Och det är såklart resultatet av kursvärderingar som jag gör är publikt. Och det är meningen att ni får ta del av det. För att vi ska ju lyfta den typen av problem som vi kanske har i kursen och försöka göra kursen bättre, helst under tiden kursen går, om inte annat till nästa år. Yes. Och spontant så kan man väl säga att första laborationen ses ju som ganska intressant och givande. Jag förstår inte riktigt hur 24 stycken svar kan bli 30% av 33. Ja. Jag har ingen aning om hur de räknar ut det här. Det är inte jag som har kodat i alla fall. Vi ser att det har varit någorlunda tydliga instruktioner, men inte helt, va? Vissa saker har varit svåra att förstå, till exempel. Kanske hur tolkar vi det här testfallet? Misstänker jag att det där handlar om. Och det här är ju jättebra då, att om ni har frågat efter hjälp så har ni faktiskt fått hjälp. Och jag är jättetacksam över er som har skrivit någonting här. Vi kommer inte gå igenom allting nu här då idag. Så vi ser att det är lite blandat med hur mycket man känner att man hänger med på föreläsningarna. Ungefär 17 av 33 tyckte, det är väl ungefär hälften, va? Tycker att de hänger med, och 10 stycken hänger inte med på föreläsningarna. Det är ingen som tycker att det vi pratar om på föreläsningen är ointressant i alla fall. Orelevant kanske ett annat ord som jag hoppas att det inte är då. Men det betyder ju också då att okej, är det så många då som inte riktigt hänger med, så kanske det är värt att ta det lite lugnare. Den andra biten då som det också handlar om, det är att jag tror att många av er, när man lyssnar på en faktaspäckad föreläsning, måste lyssna om den. Jag vet, om jag hade varit top of the line föreläsare, riktigt duktig, om jag hade varit det och hållit en föreläsning för er, då hade ni kommit ihåg ungefär 10% av det jag säger. Så om ni nu kommer ihåg 1% av det jag säger, så har jag gjort ett bra jobb, va? Nej, men det kanske är så att man måste faktiskt lyssna på den här flera gånger. Och sen pratar vi om, vi har kodat väldigt, väldigt mycket. Och koden är inte så lätt att hänga med i. Den snurrar upp och ner och jag försöker lösa ett problem under tiden. Så det är viktigt att ni gör det som vi pratade om. Jag tror det var föreläsning 1. Det kommer ni ihåg. Det hamnade på de där 10%. Det vill säga att ni tittar på den koden mellan föreläsningarna och läser in er på den. Det är alltså viktigt för att ni ska kunna hänga med på föreläsningarna och följa med i hur vi kodar. För det är inte många klasser som vi har. Jag är ledsen att säga det till er. Jag vet inte riktigt hur många klasser vi har, men 10-15 kanske. Skriver man ett projekt av någorlunda storlek så har man hundratals klasser. Sen kan jag förstå att det är svårt för er att läsa in er på mycket kod, och man måste ta det stegvis. Men det är viktigt att veta att jag förväntar mig att när jag föreläser för er att ni har gjort det här. Jag förväntar mig också att ni har kodat ungefär vid det här laget i kursen. Har spenderat ungefär 60 timmar i kodning. Sen ungefär 20 timmar kanske att läsa in på föreläsningar och lyssna på dem om igen. Och för er som inte riktigt känner att ni hänger med, så förväntar jag mig att ni gör mer arbete. Inte mindre. Kanske 100-120 timmar. Ni behöver lägga det i labbet för att kunna komma i fatt. Särskilt om det är så att ni har läst en kurs som är förkunskapskrav till den här kursen och ni känner att ni inte riktigt kommer ihåg det. Jag försöker bygga på det som de andra tidigare kurserna har gått. Och är det så att ni inte kan det som rinnande vatten, till exempel hur man sätter ihop olika objekt och klasser till en applikation, då måste ni ta igen det. Yes. Reaktionen på det jag säger nu? Det är rimligt. Låter rimligt? Låter tufft?
Alltså, jag vill, och mitt mål på något sätt, det är att har man läst den här kursen ska man kunna, inte bara POP, utan man ska bli en bättre webbprogrammerare. POP är ett, det är ett bra språk att ha i sin meritbok. Vi ser att det är många av våra studenter som efter att ha läst den här kursen kan arbeta med POP ute i industrin. Och som tar den typen av jobb. Och det är många studenter som när de startar egna företag så använder de POP i företaget. Vi har flera sådana exempel på VP-studenter som har använder språket. Men även om ni inte är intresserade av POP i sig så vill jag att kunskapen från kursen ska kunna vara transfererbar till andra språk. Så att när ni läser nästa C-sharp-kurs eller när ni skriver ert program i Java så ska ni kunna använda av det vi har lärt oss här. Så. Ja, vi ser att det är ändå ganska många som tittar på föreläsningarna flera gånger, ungefär hälften. Jag lägger ju upp föreläsningar på Tuben också. Det är inte jättemånga som tittar på dem där. Men kan det vara en fjärdedel eller någonting. Teori och kodande. Jag har ju liksom inte haft så mycket slides, utan jag har mest kodat ju. Och det kan ju vara lite svårt när man tittar, framförallt när man tittar om en föreläsning och letar efter någonting, att hitta det, va? Det betyder att ni kanske behöver ha andra källor än de här föreläsningarna för att kunna hitta den typen av information också. Liksom stödjande böcker eller dylikt. Mer interaktion och övningar under föreläsningarna. Ja, det är många som vill ha. Ni känner er hyfsat delaktiga. Och ni vågar ställa frågor. Det är jättebra. Vi kan se att det är ganska så stor del av klassen som tycker att kursen ger någonting just nu i alla fall. Och en betydande del som tycker att det är, ja, det funkar inte riktigt för mig. Nu har inte jag gjort den typen av analys och se om det här verkar höra ihop med kanske att man inte hänger med på föreläsningarna eller sådär. För det är mycket möjligt att det är så. Jag har inte gjort den analysen. Yes. Så, jag läser såklart igenom det som ni har skrivit också. Och har ni inte fyllt i den här eller vill lägga till någonting så får man gärna fylla i den igen. Det kan ju vara bra så att har man fyllt i någonting där uppe nu, alltså de här, hur upplevde du laboration 1, så behöver man inte fylla i just det igen. Då kanske det är, jag vet faktiskt inte om det är obligatoriskt eller inte. Då får man väl fylla i det. Men bara för att inte sabba mätresultaten för mycket så kan man bara skriva texten. Och såklart, man får gärna mejla mig om det är någonting man känner, att det här borde Daniel ta upp eller det här borde vi prata om. För jag är bara ute efter att göra kursen bättre. Såklart, jag kan alltid reagera om jag upplever att jag blir attackerad. Men det får ni ta helt enkelt. Men så är det, jag är människa precis som ni. Men mitt mål är ju att göra kursen bättre. Så gör jag fel så ska jag få reda på det av er. Ni är med på det? Låter bra. Och det är ert ansvar att se till att kursen blir bättre. Inte bara mitt. Ni kan egentligen inte, om ni inte har så att säga gjort allt vad ni kan, skylla på mig sen att kursen var dålig. Utan det är ert ansvar att se till att kursen blir det ni vill ha det till. Som jag ser det, och som jag vill se det i alla fall med mina kurser, det är att jag och studenterna äger kursen tillsammans. Sen finns det, vi kan inte gå efter varje students vilja. För det finns väldigt många viljor. Men det är bra att veta om den. Och därför gör jag den här typen av polls. Ja. Okej. Okay. Vi ska hoppa till laboration 2. Och i laboration 2 är ni någorlunda färdiga med, hoppas jag. Eftersom deadline närmar sig snart. Ni har sett. Deadline är nu den tredje. Och i den här laborationen så kommer ni göra nya code reviews. Ni har redan gjort den så att jag behöver inte berätta vad den gör. Och ni, förhoppningsvis har ni märkt att det är ganska svårt att ibland tolka. Okej, men är det här koden eller är den inte någonting, va? Så under redovisningarna här, under examinationerna av den laborationen, så kommer vi faktiskt hålla diskussioner om det här. Så examinationen för laboration 2 kommer ske i form av workshops på de tiden som är utsatta där. Det betyder att man ska närvara när
ens tid börjar, den som ni har bokat in då. Och man ska räkna med att det tar hela tillfället där. Så, är ni med på det? Vi kommer ha någon form av distans och campus samtidigt i bokad sal. Så vi kommer ta med mikrofon och sånt där och fixa det. Så det ska bli jätteroligt, för då har ni möjlighet att vara delaktiga. Och vi kan ställa frågor till er som är enskilda studenter. Ni kommer vara tvungna att visa upp någonting. Dela er skärm i Connect. Och så diskuterar vi vad är det som menas här. Vad är egentligen en bra kod? Och då vill jag ju bli trashad totalt med min kod. Såklart. Och ni ska också kunna visa, ja men här är min kod och den här saken gjorde jag i laboration 1 som jag inte längre tycker är bra. Och nu när jag förändrar den så blev det så här bra istället. Är ni med? Ja, det hörs inget. Jag var dåligt. Men ni hörde lite. Hörde ni, behöver jag ta om alltihopa? Jag står precis bredvid micken. Jag ska bara kolla att det är rätt inställning på den. I de andra salarna så har jag en sån här trådlös mix. Jag knipsar på kläderna, men inte i just den här salen. Det är bara väldigt lätt att... Nej, jag ska inte gå bort. Okej. Och ni är med på att deadlinen gäller. Och det är samma sak med deadline här. Att missar man deadline så är ens chans att få högre betyg förbrukat. Yes. Sen vet jag inte om det är så många som har hunnit titta så långt fram som laboration 3.2. En handuppräckning om det är någon som har hunnit liksom browsa förbi den. Två stycken är här i campus. En på distans. Och så undrar ni, men varför finns inte den här ännu? Och då är det så här att när ni känner er färdiga med 3.1 så kan ni mejla mig. Jag ska skriva upp det på den som instruktioner på 3.2 här nu. Så mejlar ni mig och så säger ni att okej, jag är så färdig på 3.1 nu så att jag kan börja med 3.2. Och så kommer ni få ett svar med uppgiften. Så den kommer alltså vara hemlig fram till att den påbörjas. 3.2 kommer vara lite speciell. Där kommer ni få nämligen vara delaktiga i ett vetenskapligt experiment. Så och målet med det experimentet är att utröna vad det är som är bra egentligen med bra kod. Och om de sakerna som jag undervisar om är rätt. Det betyder att vi kommer ha lite speciella parametrar kring det här, kring den här laborationen. Till exempel så ska man vara ännu mer noggrann med att det är bara jag som arbetar med just den här koden. Och ni kommer få ut en individuell kod att bygga vidare på. Som jag har skrivit. Och den koden kommer vara helt individuell, så det får ni inte visa upp för någon annan student, er kod. Ni kan fortfarande så att säga prata i övergripande termer om till exempel ett problem ni har, men ni får inte visa den koden som ni arbetar med för någon annan student, för att inte förstöra experimentet. Och målet då med experimentet är att i slutet av kursen eller eventuellt efter den här kursen, beroende på när vi fått in alla resultat, om analysen av resultat och sånt där hinner bli färdigt, så kommer jag berätta för er vad experimentet gick ut på och berätta resultatet också av experimentet. Och det kan mycket väl vara så att det jag tror och det som jag undervisar om i den här kursen kanske inte stämmer. Ja, spontana reaktioner för det här. Spännande. Och det är egentligen inte så, det är inte så konstigt. Men man ska vara färdig med 3.1 för att kunna utföra 3.2. Och då får man, så man mailar mig och då får man en länken som man kan ta sig vidare så att säga. Ja, deadline för 3.2. Kollar vi deadlines. Laboration 3, 17 oktober. Och då kan man ju tänka sig att ni behöver ha ganska mycket tid över. Så att det gäller att bli färdig med 3.1 så tidigt som möjligt. Jag skulle säga så här, satsar man på högre betyg så är man nog färdig med laboration 3 nu.
3.1. Det har gått 4 veckor. Det har inte varit så otroligt tunga laborationer 1 och 2. Så att man bör nog vara liksom, i alla fall mitt i laboration 3 nu. Så att ni får ordentligt med tid till projekten sen. Yes. Det är inklusive 3.2 den 17 oktober. Ja, precis. Yes. Ni ska jobba som små djur här. Det är målet. Hur många timmar är det tänkt på 3.2? Ingen aning. Högst individuellt hur många timmar det är tänkt att ta. Det handlar helt om er förmåga. Och, men tänker så. Vi i relation till de andra? I relation till 3.1. Låt säga, så arkitektur 3.1 är ju relativt beroende på, har du skrivit någorlunda MVC tidigare så kommer du bara rätta dina MVC-problem här i 3.1, va? Så det är den som ni ser i laborationen, så vi letar efter brott i min kod och letar efter dem tills man har hittat några stycken där och tills man inte hittar några fler. Sen så kommer ni att omarbeta koden från ett laboration 1 och 2. Så det är ju ingen ny funktionalitet där i den här, utan okej, ni försöker uppfylla alla de här för er kod egentligen. Rätt sak på rätt plats i MVC-arkitekturen. Det är ju vad laboration 3.1 handlar om. Så det här kan ta, ja, jag skulle gissa kanske en 20 timmar. Nej, ni har ju såklart redan skrivit det så här. Så 5 minuter. Så. Den här uppgift 1, den tror jag kan vara ganska svår att hitta alla ställena. Jag har skrivit här 9 brott mot MVC och det är lite tveksamt i hur man ska klassificera varje brott för sig. För vissa saker är likadana till exempel. Så ni behöver inte känna jätteångest ifall ni inte hittar alla 9. Det är kanske bara så att jag räknar ett brott som en rad på vissa ställen och ett stycke som andra ställen. Yes. 3.2 ska ni nog tänka att ni behöver ha tid till. Så. Yes. Mm. Eftersom det är ett vetenskapligt experiment så har man faktiskt möjlighet att avstå från den vetenskapliga experimentdelen i 3.2. Dock betyder det att man fortfarande måste utföra uppgiften. Det betyder bara att ni säger att nej, men jag vill inte att ni får använda mitt mätvärde. Så ni kommer fortfarande få mäta tiden som det tar att utföra den. För det är en del av experimentet, att mäta sin tid. Så vi kommer veta exakt hur lång tid det tog i medel efter 3.2 förklass. Men man måste fortfarande göra uppgiften för att bli godkänd i laborationsdelen av den här kursen. Är ni med? Yes! Vi börjar närma oss projektet. Så mitt mål nästa projekt är här att faktiskt skriva ihop projektbeskrivningen. Så det kommer jag arbeta med den här veckan. Så det kommer komma ut mer där. Men till er som liksom börjat fundera i tankarna kring projekt här. Så för att kunna få en uppfattning om omfattningen av projektet. Så titta på de här förslag på projekten här. Det gör ingenting om man är flera stycken och kör, alltså flera stycken som har samma arbete med samma förslag här. Tidigare år, det här är lite av ett skämt, ännu en bildblogg. Det är många som har skapat bildbloggar. Någon form av bilduppladdning och så kan man kommentera bilderna och så kan andra inloggade kommentera, men man kan bara radera sin egen eller redigera beskrivningen av sin egen. Och jag har bara skrivit så att säga namnen på användningsfallen där. Tanken är, som jag har nu i alla fall, är att ni kommer få skriva några användningsfall till ett projekt och några testfall och sen kodar ni loss på det. Och så kommer vi ha olika kriterier för 3, 4, 5. För hur mycket arbete det ska vara. Och sen i slutet av kursen så kommer ni få redovisa ett projekt för, inför klassen och inför mig eller Emil. Helt enkelt. Då ni kommer kolla på koden tillsammans med mig och Emil och så kommer ni redovisa funktionaliteten för klassen. Ja. Ja. Om man sitter på högerflyg i projektet, då bör man starta innan speciella starten är. Ja, precis. För högre betyg i projektet så bör man starta så tidigt som möjligt. Hur funkar det? Jag antar att man ska lämna in någon projektbeskrivning. Ja, precis. Jag har inte skrivit det än bara.
Så jag, som jag tänker mig nu så kommer man få lämna in en projektbeskrivning. Och det kommer ju egentligen vara ett gäng med användningsfall. Som jag tänker mig. Testfallen känns lite för specifikt ännu. Så ett gäng med användningsfall kommer ni få lämna in. Och det är väldigt svårt att avgöra storleken, hur stort det blir för er att utföra de här sakerna. Men det är bra att ha en plan. Och ni har ju, användningsfall kan ju vara på olika nivåer. De som jag har skrivit här, jag minns inte vad Tobias hade för vokabulär för dem. Det är någon sån här brief eller någonting, va? Heter inte. Så största modellerna heter fully dressed. Kommer ni ihåg det? Så någon mittemellan variant vill jag ha in, i alla fall för de viktigaste användningsfallen. Och sen kanske man har en brief för dem som, okej, de här är inte lika viktiga. Så en sån plan vill jag se. Så det kan ni redan nu börja liksom fundera kring då. Vad vill ni göra? Jag har ett gäng med saker som jag liksom saknar till den här kursen. Till exempel så skulle jag vilja kunna ha en quiz. Så på en laborationsuppgift skulle jag vilja kunna lätt kunna lägga in en quiz där ni kan titta om ni har rätt kunskaper och har lärt er saker och ting från laborationsuppgiften eller inte. Och kunna få reda på svaren också. Okej, jag hade 7 av 10 rätt på den här quiz. Så det, jag vill gärna att ni hjälper till att göra kursen bättre. Det är ju ganska många som har klagat på Google Forms-formulären när ni har gjort fyllt i testrapporterna, va? Så känner man, men det här kunde jag göra grymt mycket bättre själv. Folk skulle kunna logga in och så skulle de kunna arbeta med ett testfall och sen skulle de kunna komma tillbaka en dag senare. Nu har vi just, när sessionen går ut så kan man inte fortsätta. Så det finns ju problem. Varför inte lösa de problemen om ni ändå inte har någon projekt? Ja. Och släpper ni det på open source så är jag jätteglad, för då kan jag använda det i kursen nästa år. Det finns andra grejer. Ni har ju arbetat med den här code review nu till version 2. Varför inte automatisera några av de delarna? Det behöver kanske inte vara de här metrics som jag har visat här då. Lines of code, cyclomatic complexity och lack of comments. Det skulle mycket väl kunna vara, har jag strängberoenden mellan två filer som finns i den här code reviewn? Eller har jag kommentarer på returvärden? Eller hur? Bara gå igenom, kolla igenom koden, är det så eller inte? Så känner man att man vill göra någonting sånt som skulle kunna också användas i kursen till nästa år. Ja. Okej. Okay. Det var väl det. Nästa steg, och nu är jag ju lite ledsen för att jag inte får stå där borta. Hur långa kablar är det? Det är ju varit gott att kunna stå där, tycker jag. Jo, jag kanske skulle kunna hålla den i handen. Mm. Vi kan göra ett litet test helt enkelt. Vad heter det? Vi ska bara hitta rätt. Mm. Mm. Ja, vi får väl se. Det kanske är så att jag skulle bara kunna... Det är inte något som åker ner. Vad tror ni om det? Och då kanske vi gör lite ljudtest här bortifrån. Om jag står mot micken så borde det kanske kunna funka. Säger ni? Funkade det där borta? Det är ingen kvar på distans. Fungerar det här borta nu när jag står här och pratar mot micken?
1, 2, 3. Ja, jag får tala högt. Precis. Perfekt. Ja. Så. Ni har sett det här exemplet tidigare. En bokklass. De har legat längst ner till vänster. Under Arrayer så lägger just det här exemplet. Och den här kan inte vara så väl inställd så jag kan väl ändå inte stå där borta. Ja, den här bokklassen representerar en bok i en bokaffär. Och den har en författare. Den har en titel. Det var jag som tappade hela online. Mm. Var det så? Men ni andra hör mig i alla fall. Det var någon på distans eller på campus här som tappade. Nej, men det verkar fungera i alla fall. Det har inte hängt sig. Så det här har vi någon klass och den har någon konstruktor. Ni ser att vi kan skapa en bok med hjälp av en författare, en titel och ett ISBN-nummer. Och sen har vi några metoder som vi kan utföra på en bok. Till exempel vi kan titta, jämföra med en annan bok och se om det här är samma. Om vi nu hade ritat ett klassdiagram med bara bokklassen. Se om det syns. Så. Så hade vi haft de här delarna är ju någon form av strängar. Och strängarna i sig kanske inte är en klass i just POP, men som begrepp en sträng som vi kan konkatenera, som vi kan göra saker med, är också en klass. Så som jag ser det så har vi en relation mellan bokklassen och en strängklass. På det här sättet. Ja. Sedan så har vi en egen relation. Verkligen inte att röra om det. En egen relation i den här isSay-metoden. Så vi kan fråga, är den här boken, the other book där, är det samma? Så vi har någon form av sån där relation också. Exakt vad det ska vara för typ av pil och sånt där får ni arbeta med i Tobias kurs. Eller hur? Det finns bara tre pilar. Eller vad säger han? Ja. Är det så? Mm. Ja. Så det där är ju klassmodellen av det här. Klassdiagrammet. Om vi nu tittar på det utökade exemplet. Så har vi en annan klass. Som är vår bookstore. Och bookstore har en array av böcker i sig. Det betyder att den har en relation till bokklassen i sig. Och den har faktiskt många böcker där också. Den har en hög multiplicitet på den då. Det vill säga att den har en array av böcker. Inte bara en enda bok. Vi kan se att den har ytterligare en relation här. Som är att den använder sig av en bok också. Som argument till en av sina metoder. I metoden addBook. Det är nog ungefär de
om vi nu hade, i vissa språk så är ju själva array också en klass. Om vi nu tog med string så borde vi nog med array också då. Så de har en relation till arrayer. Nu är det liksom någon form av grundtyp, så att skulle jag rita upp det här klassdiagrammet för en annan POP-programmerare i alla fall, så hade jag inte haft med de här strängarna det. Vi tänker inte på dem som klassar, och de kanske inte ens implementeras som klassar i just POP. Men där har vi klassmodellen med den här. Den ena klassen byggs, har en relation till den andra, och den har en relation till sig själv. Den använder sig själv. Den har flera relationer egentligen över till bokklassen. Jag brukar bara rita ut den för det blir så jobbigt att ha många pilar. Men vi skulle kunna ha egentligen, okej, vi använder oss av den här klassen också. Mm. Okej. Nu plötsligt så har vi kod där vi skapar objekt av klasserna. Och när ni tittar på den här koden så eventuellt så ser ni bara text. Men jag ser objekt som blir skapade. Och den ena modellen som jag har i huvudet för att liksom förstå kod är den här klassmodellen som vi har tittat på alldeles nyss. Då. Där, okay, den ena klassen har en relation till den andra klassen. Och den här relationen kan vara av olika typ, ha olika multiplicitet, heta olika saker. Men den andra delen är objektmodellen. Så här kan vi se, okej, jag kör new model book och skickar med tre olika saker. Tre stycken objekt där. Var och en av de objekten, det var ingen bra storlek då. Så den första här då, den är skriven av Daniel, av strängen Daniel. Och sen har den 1, 2, 3, 4, 5, 6 som ISBN-nummer, så heter den POP Unlimited av någon annans, av någon anledning. Jag vet inte riktigt. Jag kanske ska skriva en bok om POP. Så den har 1, 2, 3, 4, 5, 6 och Daniel och så vidare. Lite olika egenskaper i det här objektet nu. Det betyder att det finns ett minnesutrymme tilldelat till det här objektet. Någon plats i minnet så ligger det här objektet. Så hur stora minne har vi i vår dator? Någonting 16 GB, eller hur? Någonstans på de där 16 GB så finns det en liten slice där som innehåller just Daniel och 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och så POP Unlimited. Är med för det? Sen kör jag new model book. Och i det här fallet så är det så hemskt så att jag vill testa, jag vill ha precis samma egenskaper i det här andra objektet. Så jag har skickat in precis samma saker. Daniel. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och den hamnar någon annanstans i minnet. När man gör new precis efter varandra så brukar de hamna ganska nära varandra, men det behöver inte vara så. Den letar upp någonstans i minnet där det finns plats och så placerar vi de sakerna. Nu är det så att de här sakerna ser precis likadant dana ut. Jag har skickat med precis samma parametrar. Men det är två olika objekt. Skapar jag ytterligare en då. När jag kör den new book här. Och här skickar jag med, det är tydligen tvåan. En framgångsrik bokserie. Jag har 60 studenter om året som är tvungna att köpa dem. Så, och den heter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 där då. Och den ligger också på någon plats i minnet. Och sedan så vill jag, eftersom det här är ett test nu, så vill jag veta, okej, fungerar min klass? Så tar jag den första boken här uppe, så anropar jag metoden isSame. Och så skickar jag med den andra boken här, bookSame, som heter likadan. Och så förväntar jag mig att resultatet av det här metodanropet är true. Okej. Okay. Så vi tar det objektet här uppe.
svart är någon bra färg. Bra tänkt. Det är objektet här. Och så anropar jag en metod på det objektet. Så. Och hur ska vi visualisera det då? Jo, vi har isSame. Om vi inte kan rita något överhuvudtaget. Vill jag inte. Metoden isSame. Och isSame är en metod som ligger på bokklassen. Och den kan man bara anropa på bokobjekt. Eller hur? Eftersom den hänger på den klassen. Så om ni kommer ihåg isSame nu, så hade den en bok som parameter. Kommer ni ihåg det? Ja! Tack! Och den parametern så skickar jag med bookSame. Så det här objektet, bookSame, som var nummer två här då, den skickar jag med här nu. Det kanske egentligen skulle låta pilen vara på andra hållet. Det är nog bättre idé. Så. Så. Den skickar jag med den. Men vi har anropat den på objektet som finns här uppe som heter book. Så det följer faktiskt med, när jag anropar den här metoden, så följer det faktiskt med det objektet också. Och det objektet inne i klassen book, så heter det this. I metoden så kallar vi det för this. Är ni med på det? Ni har sett this innan. Och jag kallar, nu vill jag inte växla tillbaka till den koden, men det jag kallade den andra för other. Är den här relationen. Den där. Och den andra är this. Så att en metod anropar jag på ett objekt. När jag anropar den metoden på ett visst objekt, så följer det objektet med in i metoden och heter this där. Yes. Jag kan skicka med andra objekt när jag anropar metoden. Precis som jag gör här då, bookSame skickar jag med. Och det följer med och får det namnet som den parametern har. Den här modellen, att det är objekt, och de här objekten, i det här fallet så har de inga relationer till varandra mer än när jag anropar metoder och skickar med dem. Det är en objektmodell. Det är den andra modellen vi bara har i huvudet. Alltså hur hänger olika objekt ihop med varandra? Vilken instans, alltså vilket objekt skickar jag med till någon annan? Okej. Nu kör vi new igen, här nere. Skapar en bookstore. Den här. Store. Och den har en array i sig. Eller hur? Det kommer ni ihåg från konstruktorn där. Eller från koden som fanns i bookstore. Att den hade en array i sig. Jag skapar ytterligare en bok tydligen. Det börjar bli tjatigt nu. Och Book Unlimited. Och den ser ju precis ut som alla andra. Jag vet inte varför. Det är nog någon som har varit snabb med att kopiera kod. Och det tyckte vi var bra, eller? Så. Jag har ytterligare en bok. Den ligger också på någon plats i minnet. Jag kan mycket väl ligga mitt emellan de andra objekten någonstans där det är ledigt. Ja. Sen så anropar jag en metod som heter addBook och skickar med den här boken till bookstore-objektet. Den metoden hade en parameter och sen har den this också. Så det nya objektet hamnade i den här other, eller vad vi nu kallar den, book. Kanske den heter. Och bookstore i sig ligger som this i den. I den metoden, kanske kan flippa tillbaka till den koden. Fortfarande förstå någonting.
Så jag anropar ytterligare metod, vi kan strunta i det så länge. Men sen använder jag den här parametern här och lägger längst bak i bokarrayen. Är ni med på det? Det betyder att i den här metoden så tar den det som kommer in som finns som andra parameter här. Och i det här fallet heter det book. Så den här book. Vad bra fint det blir. Ja. Och så lägger vi det i den här arrayen. Så att här kommer det finnas nu lite runt här. En pil. Ner till den där. Så den ligger i den här arrayen. Den kommer ha någon form av plats här nere som man kan placera objekt i. Yes. Där har vi objektmodellen. Kladdigt som tusan. Så objekten har platser i minnet. När vi anropar metoder så skickar vi med de här objekten. Och det objektet som vi anropar metoden på följer faktiskt med också till metoden och heter this där. När man implementerar en interpretator som POP:s interpretator så lägger man faktiskt this-objektet precis som en annan parameter. Är det någon som kodar Python? Någon som har kodat Python? Ja, det är ingen som räcker upp handen. Per, är det så att och Jimmy och Alexander, kanon. Då undrar jag, är det inte så att i Python att man skickar med this, liksom att man när man deklarerar en metod så skickar man med this. Self heter den där, ja. Precis. Ja, nu tar jag bara Stack Overflow. Källan till all kunskap. Vi ska inte lära oss Python i den här kursen. Men om ni tittar här nere, där vi deklarerar någon metod, så står det self där. Och vi kan använda punktoperator i Python på self för att komma åt det. Och self i det här fallet är samma sak som this. Så här kan vi se, i Python så visar man det också för användaren av metoder att det faktiskt kommer med ett objekt när vi anropar dem då. Yes. Okej. Det finns i PHP någonting som kallas för en, eller i de flesta språk egentligen, någonting som kallas för en call stack. Vet ni vad det är? Vet ni vad stack är för något? Heap och stack har ni hört. Och så har ni säkert hört att men när ni kör new så lägger saker på heapen. När ni skapar medlems eller variabler på i en metod eller någonting så lägger de i stacken. Eller hur? Och så bara, oho, stack, heap, hop. Okej. En stack för det första som datatyp. Den lägger saker ovanpå varandra på hög. Så en stack. Om vi nu kanske skulle skriva lite kod för att förstå det. Ja, men på stacken så lägger man saker uppifrån. Så nya saker kommer uppifrån så här. Så nästa, det första jag lägger på stacken, till exempel någon form av sträng, Daniel. Kan lägga på stacken. Och sedan så kan vi lägga nästa sträng ovanpå det. PHP Unlimited. Kan lägga där uppe på. Så att vi tillägger ett minnesutrymme. Och så har vi nästa minnesutrymme ovanpå det. Och sen har vi nästa minnesutrymme ovanpå det. Och de hamnar alltid ovanpå varandra. Och ska jag ta bort någonting så måste jag ta bort den översta först. Innan jag kan komma åt den andra. Så att jag kan, det är som ett hål som jag slänger prylar i. Och så måste jag liksom plocka den översta prylen innan jag kan slänga ner en ny pryl i det. Är ni med? Så stacken är det där hålet. När jag ja,
när jag anropar en metod, så då ligger eller då lägger jag objekten som används för metoden i en stack. Och jag lägger faktiskt var jag är för någonstans i stacken också. Så jag har någonstans en stack. Jag tror egentligen vi skulle ta och skriva någon liten kod här. Så, jag har en programräknare som jag kan lägga i stacken också, som berättar vad jag är för någonstans. Och när jag anropar en metod så kommer jag på stacken i metoden. Ska vi säga, jag har inte riktigt tänkt igenom hur jag ska berätta det här, det är därför jag trevar lite. Jo. Ja, vi har ju ytterligare en modell som vi behöver ha in. Det är därför jag trevar lite för det. Det är lite svårt att förstå utan ytterligare en modell. Koden i sig, vi kompilerar den. Eller vi gör som interpretatorn gör. Den kommer skapa någon form av tokens i den. Den blir någon form av körbar historia, va? Så i C++ till exempel så kompilerar vi den och så får vi maskinkod ut till slut. Eller assembly-instruktioner först och sen gör vi maskinkod utav dem. De instruktionerna ligger i någon form av lång lista. Och lite så är det även med POP:s instruktioner. Det är bara att den här listan inte är en vanlig lista. Utan någon form av mellanformat. Bytecode i Java och det heter någon runtime historia i C#. Men någon form av instruktioner. Och de här instruktionerna kör man uppifrån och ner. Så till exempel så skulle vi kunna ha addering av två stycken tal. Så skulle jag kunna ha en instruktion i den här listan som heter add. Och den tar två stycken tal. Låt säga 3 och 5. Och så tar den och adderar de här två talen. Plusar ihop dem. Så resultatet från att processorn kör den instruktionen är 8. Är ni med på det? Så en sån instruktion har vi massor av. Och de kan göra olika saker. De kan förflytta data mellan olika minnesutrymmen och så vidare. Så. Var man är för någonstans och vilken instruktion som körs kallas för en programräknare. Så. Det är en pil in. Okej, den här instruktionen som är nästa instruktion som ska köras. När jag anropar en metod någonstans, då ska jag alltså göra ett hopp i den här koden. Så jag måste hoppa ner till där metoden finns i koden. Någon annanstans i koden, i den här listan av alla instruktioner, ska jag hoppa ner till. Och ska jag köra en bit kod där, några ett gäng med instruktioner. Och sedan, när jag har kört och hittar en return, eller metoden tar slut, ska jag hoppa upp. Oj, ska jag hoppa upp och fortsätta efter den instruktionen som jag var på när jag anropade metoden. Är ni med? Så jag ska göra ett hopp ner till någon annan del av koden, den här långa listan av koden, och sen ska jag kunna ta mig tillbaka. När jag gör det hoppet där, till exempel anropar metoden addBook från den här yttre stället, och det var ju i test här nere. Så anropar jag addBook. Ska jag komma tillbaka till raden efteråt, va? Så jag måste komma ihåg det någonstans. Så vad jag gör då, det är att jag placerar den här positionen på stacken. Här är du. Eller här var du. Här, utropstecken. Sedan så kan jag ändra min programräknare så att den går till den nya metodens plats.
Men för att jag ska kunna få tag på de här parametrarna, som till exempel vilket objekt är det som jag anropade på. Och i det här fallet så anropade jag det på store-objektet, va? Bokaffären. Då får jag haka på det här. Store hamnar där inne. Och jag kallar det nu för this. Och jag kan hålla reda på vilken plats jag ska tillbaka till. Det vill säga den här platsen i test.php som jag står i just nu. Genom att jag har programräknaren som pekar på den platsen i min stack. This nu är inte den enda saken jag behöver ha reda på. Utan jag måste också ha med den här Book Unlimited. Så den åker också med här. Och här ute heter den Book Unlimited. Men inne i metoden så heter den nog bara Book. Add Book. Precis, den heter Book där. Så nu är jag här inne i metoden. Så kör min programräknare första instruktionen där. Första instruktionen här råkar vara någon if-sats. Så jag gör någon koll på om det som är returvärdet från här. Så kommer jag anropa en metod till här. Is book in store. Och den anropar jag på this-objektet. Vilket betyder att i det här fallet så kommer jag göra ett hopp nu från den positionen till någon annan plats i koden. Och då måste jag veta att efter jag utfört den här is book in store så kommer jag behöva komma tillbaka till den platsen där jag var på. Så den här programräknaren här som visar den här platsen kommer jag behöva laga på stacken också. Här ska du tillbaka. Sen skickar jag med det som är this. Eftersom det är this som följer med här med piloperatorn. Och this i det här fallet råkar vara samma objekt som det här nere. Som råkar vara bookstore-objektet. Så det är faktiskt samma här. Och så skickar jag med book. Där. Då läggs den ovanpå. Sen kör vi koden i den här isbookinstore. Och jag tror inte vi ska titta på det, men det kanske händer samma sak där. Jag använder andra metoder och sånt där. Och stacken byggs på. Men när vi är färdiga med den så kommer den ha producerat ett returvärde. Och det här returvärdet behöver jag ha reda på den platsen när jag kommer ut ur en metod. Det vill säga att i det här fallet så kör jag den här if-satsen här. Och då behöver jag ha reda på returvärdet. Är det en boolean true? Eller är det en boolean false för att kunna fortsätta köra min kod? Så det returvärdet kommer vi ha i någon form av variabel. Och när jag ska hoppa ut ur den här metoden, isBookInStore, så kommer jag först poppa bort book, poppa bort this, kommer poppa bort varför någonstans jag ska till. Jag kommer komma ihåg det. Och så kommer jag lägga returvärdet här då, som kanske är true, om den boken fanns i det. Då kommer jag lägga det på stacken. Kommer hoppa tillbaka till det värdet som stod här nyss här. Programräknaren kommer hoppa upp till den platsen där vi var. Och vi är nu i addbook-metoden igen. Addbook-metoden kommer poppa det som ligger överst i stacken, det true som är där. Köra if-satsen med true. Och testa, kommer det fortsätta. Kommer fortsätta köra sin kod här då. Om jag returnerar falskt i det här fallet. Så kommer den poppa book. Poppa this. Poppa platsen i stacken vi hoppade ifrån. Lägga false. På den platsen. Och då är vi tillbaka i test.php. Vi kommer ta returvärdet från addBook.
placera det då i book was in store. Och eftersom det här är en lokal variabel nu i den här filen så kommer faktiskt den ligga på stacken också då. Book was in store och den kommer vara samma som den där false. Och så kommer vi köra nästa funktion, assert, på den. Det kommer pushas och poppas en massa saker från den här stacken. Så när jag anropar en metod på ett objekt följer själva objektet med som en parameter som heter this. Det här är ju lite så här utanför kursen. Man kanske bra vet det. Känner ni till de här delarna med stacken? Inte så grundligt. Någorlunda. Men ni visste att det fanns någon form av stack där, för ni kanske har sett det när ni har kollat C-sharp och liksom kunnat se att när ni stannar debuggen så jag har anropat den här metoden från den andra metoden från den andra metoden från den andra metoden. Så kan ni följa det, de stegen där. Okej. Okay. Nu ger inte test i sig något ut data. Så jag lägger till en echo done där bara för att vi ska veta att det överhuvudtaget är rätt kod. Vi gör alltså en sån här sanity check som jag brukar kalla det för. Där vi kollar om det är överhuvudtaget vettigt att det är rätt kod som körs. Att vi får en reaktion från koden. Så vi vet att det är rätt kod som körs. Jag plockar bort den där igen eftersom jag inte vill ha några fula utskrifter. I min bookstore, i addbook nu, så anropar jag den här isBookInStore. Om vi nu går till den privata metoden så kan vi se i den här metoden här inne så hade det varit intressant att få se vilken metod har anropat mig i det här fallet och kunna visualisera den här callstacken. Då finns det en metod, jag ska leta efter den bara. Här då. POP call stack. Och den heter så här. Debug backtrace. Och generates a backtrace kallar det för man får ut någon typ av array ut ur den. Jag tror att det finns en variant som skriver ut sig själv också. Men jag jag kör vardump. Okej. Det som kommer ut ur den här nu, det är vilken metod överst i stacken nu på plats 0 så ligger det den metoden som vi är i när vi anropade debug backtrace. Så där kan ni se funktionen är isBookInStore. Klassen heter modelBookStore. Vi är just den här filen bookstore där uppe. Och vi kommer ifrån nu blir jag ju tveksam här nu. Om det är åt det hållet just bara. Tre metoder. Fyra metoder. Varför tar den bara två? Ja, men du. Varför skriver den ut två gånger? Jag kör faktiskt den två gånger. Det är så det är. Nu är jag med. Tittar vi i tests här så kör jag adbook här en gång och sen kör jag adbook en gång till. Så det kanske inte var så konstigt att köra det två gånger. Nu är jag med varför den kom en gång till och blev förvirrad här. Ja. Bookstore, isBookInStore är anropad ifrån adbook på rad 17. Den
i sig verkar vara anropar från tests. Jag trodde att vi skulle kunna se index här också. Eller tests. Så verkar det inte vara. Vi kollar väl på rad 17 i tests. Ja, det är själva adbook-anropet. Vi har anropat adbook ifrån tests. Så det är dit vi ska tillbaka sen när vi har, liksom, har ett returvärde. Och sen i bookstore, is book in store. I adbook menar jag, så har vi anropat is book in store, ja, precis. För. Men den här funktionen är rätt bra att ha ibland när vi vill veta, okej, hur kom jag hit? Och det är ofta en fråga vi ställer oss, varför körs den här koden? För att om vi har svårt att hålla reda på vår objektmodell, så kan det ju vara sådär att jag skapat två stycken olika objekt. Och de objekten så har jag anropat samma metoder på lite olika ställen i koden. Och jag har ingen aning om hur jag kom hit. Varför skrivs det där echo hello ut någonstans i koden? Så, då kan man lägga in den här debug backtrace för att ta reda på varför någonting kördes. Och så kan man använda den som en felutskrift, precis som den här vardum som dumpar då. Var det ligger för data i ett objekt. Yes. Och så ligger de här på varandra i fel ordning eftersom det egentligen är en stack som de visar. Så det är därför jag ville gå igenom stackmodellen för det. Ja, det var första föreläsningen. Nästa föreläsning så tänkte vi ska prata om MVC, repeterade lite grann. Och ni får gärna ställa frågor eller komma med frågor nu i pausen. Per hade en fråga där tidigare som jag ska... Yes. Tar vi 10 minuter så syns vi halv.